precis när jag fyllde 13 år. Jag lärde mig två låtar den första dagen. Och dagen därpå så lärde jag mig att basa. Det var pappa han visade vilken fingersättning man skulle ha i basen. Och så satt jag ju då och basade till de här våra låtarna. Och den allra första jag plockade ut var den här, som väl inte kräver någon närmare presentation.